Jordan been there. Oh my gosh. I got to go. Oh my gosh. Please, have it go. I get to go. Yeah, I got to stop back. Have it go. Can we go stick it back? Now stick it back in now. Now go stick it back. Now get the sauce. Jag rör sig inte mer. Nej, jag är inte mer och sen mer också. Hit då. Så vi ses. Vi ses en annan dag. Jag är inte rör sig mer. Hit då.